Uppgift nummer 35 handlar om den här figuren. Så den här sidan, den här, den blåa är en halv. Och sen den här är en fjärdedel. Och den här blir en åttondel. Och den här blir en sextondel. Sen en trettionde. Sen fortsätter man det. Och det ser ut så här egentligen. Så har vi en halv. Multiplicerar med en halv. Upphöjt till noll. Så får vi en halv. Okej. Okay? Och den andra blir en halv. Multiplicerar med en halv. Upphöjt till ett. Så får vi en fjärdedel. Och den tredje blir en halv. Multiplicerar med en halv. Upphöjt till två. Så får vi en åttondel. Som ni ser, vårt A är en halv och vårt K är en halv. Och så har vi S av n lika med A multiplicerar med K upphöjt till n, subtraherar med 1 i parentes, dividerar med K subtraherar med 1. Om A är, eller om K är mindre än 1 så kan man använda den här. A multiplicerar med 1 subtraherar med K upphöjt till n i parentes, dividerar med 1 subtraherar med K. Som vi ser, K är mindre än 1 så vi kan använda den här istället. Frågan i A är beräkna summan av de sex första talen. Så har vi S6 är lika med en halv multiplicerar med 1 subtraherar med en halv. K upphöjt till 6 i parentes. Så vi gör så här. Halv parentes dividerar med en halv. 1 subtraherar med en halv. Så har jag 0,5. Oj. 0,5. Multiplicerar med i parentes 1 subtraherar med 0,5 upphöjt till 6 parentes igen dividerar med 0,5. Så fick jag 0,98. 2 upphöjt till 6 då. 2 upphöjt till 6 blir det 64. Vi skulle kunna använda en halv multiplicera med 1 subtraherar med en av 64. Dividerar med en halv. Den här blir 1. Ja, just det. Så har vi 64 minus 1 dividerar med 64. Så har vi 63 dividerar med 64. Så 63 dividerar med 64. Och det är exakta. Eller ungefär. 3 dividerar med 64. 0,98. Så S6. Titta på B. Jag vet inte vad som har hänt med mina siffror där. Beräkna den minsta antal termer i det talföljden som ska deras för att summan ska överstiga. Okej, okay, så har vi A. Multiplicerar med A subtraherar med K upphöjt till N. Dividerar med A subtraherar med K. Är lika med. Är överstiger. Överstiga. Ska vara större än. En miljon. Så. Okej. Så har vi en halv. Multiplicerar med 1 subtraherar med en halv upphöjt till en. Dividerar med en halv. Är större än 999,999 dividerar med 1 miljon. Den är 1. Så har vi 1 subtraherar med en halv. Upphöjt till n är större än 1 miljon. Så. Om vi subtraherar båda led med 1. Det skulle vara bättre med att använda den här.
man jag har börjat med den här, så det är okej. Så den är 0, så negativ 1/2 upphöjt n är större än negativ 1 miljon 1 genom 1 miljon. Okej? Så om vi multiplicerar båda led med negativ 1 så har vi 1/2 upphöjt till n är mindre än n av 1 miljon. Okej? Eller 10 upphöjt till 6. Och hur ska vi göra det nu då? Så har vi n. Om vi tar logaritmen till båda då, därför att vi har n som exponent, så tar vi log av båda. Så har vi n log 1/2 är lika med eller mindre än, inte lika med, mindre än log upphöjt till 10 upphöjt till negativ 6 egentligen. Så har vi n log 1/2 är mindre än log av negativ 6 är 10 upphöjt till negativ 6 är negativ 6. Så om vi dividerar log av 1/2 båda led, så har vi n är mindre än negativ 6 dividerat med log av 1/2, 0,5. Så får vi 19,9. Så det skulle vara mindre än 19,9. Så vad är frågan? Beräkna det minsta antal termer. Så n måste vara lika med 19. Nej, 20. Termer, ja. Kan väl därför skora en skora mindre än för att få den här då. Så för att överstiga så det måste vara 20. Vi kan väl prova det om det är sant. Så har vi s av 20 är lika med 1/2 multiplicerad med n så tar vi 1/2 upphöjt till 20. Dividera med 1/2. Den är 1, så 1 sätter med 1/2 upphöjt till 20. Alltså hela den där upphöjt till 20. Så har vi 2 upphöjt till 20 sätter med 1, dividera med 2 upphöjt till 20. Så subtraherar med 1 menade jag. Ska vi se. 2 upphöjt till 20. Det är jättestor. Så har vi, om vi tittar på 20, nej 2. 2 upphöjt till 20. Subtraherar med 1. Dividerar med 2 upphöjt till 20. Så får vi 0,9999. Alltså jag får den här. 0,9999999. Alltså det är samma sak som 999 genom 1 miljon. En till. 2.